Ja, men du är stad vet till USA i morgon. Kallar det New York, Washington? Ja, är det väl vi tar i 8:e studenten och kör på till Washington. Till en 60 region i USA. Och sitter där vi att bara vill när vi kör våra fjärde atlanter och tog politiska innehåll och det är en sådan rannsöknarfer som en av det ofta ger. Så vi skulle först vara i New York här, där säljer vi detta och Ester körande, New York är ju huvudsporten till Ester. Och här kommer så att Ester är att vi gör inte bara spårningar om USA, men det är hans politiska spårningar, nämligen kan man säga att nu kör återningspolitiken till USA vid Obama-köttene, stöden i Afghanistan och i Iran, och Irak, och Palestina och Israel och så tydligt. Och så gällande gånger lägen som till Washington, är det så blir det kanske helt mer fokus på stövna i USA, det politiska skiftet som är i USA och inte minst budskapen i USA, att den första kräpparna som ju inte kan ses att vara kommit fyrt igen. Så det här blir avhållvärst och vi skulle hitta avhållvärt folk. Det var inte Obama som det till. Men med andra Madeleine Albright, frivande uttörningsraherran, Stroud Talbot och flera av de politikerna som sitter i ombudsmannen. Omframt Terjeröd Larsen och RR SD-personer, så det är alltid avhållbart att färre sådana turer. Och man får en god tur i allt, jag har varit en tvär sådana turer undan i 20 år sedan, när jag är sedan. Och jag har alltid en öliga god politisk skolning till alla politiker, jag har färre sådana turer.